det var Black Friday i fredags. Alla runt bordet höll sig hemma. Det här är ju den vansinnigaste dagen att gå ut och shoppa på. Alla utom Jesper Börjesson. Ja. Som gick på stan. Ja, ja, men ja, vi skulle ut och käka med familjen. Och sen så ville äldste sonen in på en sån här känd elbutiksfirma eller vad det kallas. Och kolla in ett par kedja helt enkelt. Och kolla in ett par hörlurar. Och vi var ju dumma som gick in där. Men vi gick ganska snabbt ut kan jag säga. Det blev inga hörlurar. Inte där, nej, nej, men vi fick ju panik. Det är så mycket folk som handlar. Ja. Var ni några av dem som passade på att shoppa nu under Black Friday? Ja, på nätet har vi handlat 2 par fotbollsskor till min son. Var de billigare? Ja, faktiskt. Typ såhär 30%. Ah, okay. Men ja, varför 2? Ja, men hans fötter växer ju för varje vecka så att han behöver lite olika storlekar. Sen är det de här strumpfotbollsskorna som är så häftiga nu, liksom, som är lite dyrare. Så att man, och så lite olika färger. Så 2 blev det i alla fall. Jag tror ett av dem får faktiskt vara kvar till julklapp. Så generösa ska vi inte vara. Mycket, mycket bra. Mm. Vad handlade du? Saker som jag tänkt handla, som bunkra upp metallrikar, vi har handlat vinterskor till barna och överkast, såna grejer som liksom... Men du undrar, vinterskor till barna, var de billigare? Ja, det var de. Vad kostade, hur mycket rabatt fick du där då? Nej, men jag vet inte riktigt. Men säg kanske 30% i alla fall. Ja. Mm. Bra. Det tycker jag. Ja. Det är saker man ändå ska ha. Ja, precis. Det tycker jag är smart. Om man verkligen handlar någonting som man har tänkt att det här behöver jag, och så passar man på att göra det. Jag måste bara fråga, är Black Friday bara på fredagen? Nej, är det hela veckan. Ja. Och men... nu är det ju Cyber Monday. Cyber Monday. Och vad är det? Jag tror att det har med att göra att Black Friday var fysisk butik förut och Cyber Monday var liksom e-handelns... Okay. Låt mig presentera cyberexperten. Eller shoppingexperten får man väl säga. Otroligt, lite sådär. Ja, Susanne då? Ja, jag känner att hela det här Black Friday är så... Va? Ja, nej, jag har missat chansen att du hade svart på dig häromdagen. Ja. Det var det du trodde det var. Ja, svartklädd. Men du hade ju annars kunnat köra. Jag tänker, du är ju hästtjej. Ja, och hästgrejer. Så att stövlar och tränsel och piskor. Ja, fast jag är ju cyniker så jag har väldigt svårt att tro att just de mest eftertraktade produkterna och oftast kanske då de bästa produkterna hamnar till sådana priser. Det kanske är så. Och i så fall så ska jag ta nya tag nästa år. Men jag är väldigt, väldigt skeptisk till det. Jag blir helt anti. Ju mer det shoppas, ju mer hets det blir, desto mindre vill jag ha. Så känner jag. Bra utgångspunkt tycker jag. Det är ju snart julhandel också. Det här var väl ett sätt att kicka igång den kanske.